Det var sent en kväll vi hade spelat på en marknad. Trött och frusen stod jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde någon mumla om en saknad. Där i gräset satt en man och en liten hund. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta med sig hunden in i himlen. Han är snäll, han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du spelar man så blir jag glad. Och svarar lite enkelt som man gör. Du, din hund kommer säkert i himlen när du dör. Någon ropar det är dags att åka hem. När jag satt där i bilen tänkte jag på frågan igen. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta med sig hunden in i himlen. Han är snäll, han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du spelar man så blir jag glad. För honom var frågan så viktig att han förtjänar ett ärligt svar. Men vem kan svara riktigt på om hundar som dör får på jorden stanna kvar? Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta med sig hunden in i himlen. Han är snäll, han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du spelar man så blir jag glad. Får man det du spelar man så blir jag glad.